Skattefrågorna var en viktig del av januariavtalet och från många håll hörs nu röster på att faktiskt Sverige behöver en ny skattereform. Och hur vill politikerna då lösa den här framtidens utmaningar på skatteområdet? Ja, på PVC så försöker vi ta reda på det genom att intervjua alla våra riksdagspartier. Och nu har turen kommit till Miljöpartiet. Så jag hälsar dig Carolina Skog, välkommen till oss. Tack så mycket. Och det är så att PVC har nyss genomfört en större undersökning bland företag, både stora och små. Och den här undersökningen visar att företagen i vart fall skulle vilja se en skattereform. Och det är redan under den här mandatperioden. Mm. Och då undrar jag lite hur Miljöpartiet tänker i den frågan kring en skattereform. Mm. Från Miljöpartiets sida så vill vi se en bred och djup översyn av skatterna i Sverige. Denna mandatperioden så har vi aviserat ett par förändringar i januariavtalet som ska självklart göras. Och en av dem är en grön skatteväxling om 15 miljarder. Och då vill jag gärna påminna det som ofta glöms bort, att en växling innebär ju höjda skatter och sänkta skatter. Och det, jag tycker vi har talat väldigt lite om sänkningarna, men jag kommer i de samtalen bland annat titta på om det finns ytterligare möjligheter att sänka arbetsgivaravgifterna. Mm. Men det är också viktigt att vi har med oss in i de diskussionerna, tycker vi, de ökade ekonomiska klyftorna mellan i Sverige. Det är någonting som bekymrar oss och vi vill angripa. Och du pratar lite om arbetsgivaravgifter här. Är det så att är det den viktigaste frågan, eller vilken skatt ser ni som viktig i så fall att sänka eller förändra inom ramen för en skattereform? Ja, generellt sett så har vi från Miljöpartiets sida ofta föreslagit sänkningar av just arbetsgivaravgifterna. Regeringen har också gjort sänkningar för mindre företag. Och det är någonting jag gärna ser om vi kan göra mer av. Men sen är det andra benet, och då vet vi ännu inte riktigt hur det ska gå till. Men andra benet, hur skruvar vi skatterna så att vi åtminstone dämpar den här utvecklingen, att inkomstklyftorna ökar. Mm. Och om vi då tänker oss ytterligare sänkningar av arbetsgivaravgifterna, hur ser Miljöpartiet att man i så fall finansierar? Är det via någon grön skatteväxling eller på något annat sätt som man vill finansiera i så fall? Det mest omedelbara är ju att lägga innehåll i den gröna skatteväxlingen. Det är ett arbete som vi i alla fall inom partierna har påbörjat. Mm. Och sen är det lite mer långsiktigt arbete att vi också ska göra en bred översyn. Och för mig är det en fråga jag kan tänka mig ha med i båda de två delarna. Mm. Det är väldigt intressant, för när vi tittar på vår undersökning då, så det som bolagen överlägset pratar mest om att de vill se mer sänkningar, så är det just på arbetsgivaravgifterna då. Och man vill att det ska hända gärna snart. Och vi har ju sett delar då, precis som du nämner. Men hur ser Miljöpartiet på det här med snabbspår? Att man gör delar lite snabbare än i den här större översynen? Rent kapacitetsmässigt kommer vi nu fokusera väldigt mycket på att fylla den gröna skatteväxlingen med innehåll, så att den kan bli av och genomföras som sin helhet under mandatperioden. Sen är det ju så att vi har fått stora skattesänkningar genom den budget som Moderaterna och Kristdemokraterna la fram och fick igenom i riksdagen. De sänkte ju skatter för 20 miljarder och skatteuttaget med 17 miljarder. Och om det får löpa kommer det om några år vara 45 miljarder. Och det gör ju att utrymmet för att utöver det inom närtid hitta andra stora skattesänkningar skulle jag säga är tyvärr ganska litet. Mm. En sak som också kommit fram i den här undersökningen då, när vi frågar bolagen, det är att så mycket som 39% tycker att deras fått lägga mer tid på skattehantering och att hantera skatter och avgifter på rätt sätt, att tiden för det ökar. Mm. Medan bara 6% tycker att den minskar. Och detta trots att vi ändå ser ökad digitalisering, vi borde kunna jobba mer effektivt då, även på det området. Mm. Är det någonting som ni i Miljöpartiet känner igen, och hur tänker ni kring att förenkla för företagen? Ja, tyvärr känner vi igen det, vi är inte alls nöjda. Vi vill ju göra det enklare. På lite längre sikt så hoppas jag att en skatteöversyn ska öka transparensen, och därmed ska det bli enklare för den enskilde företagaren. Mm. På kort sikt så kan jag tänka mig att det som en del tycker är krångligare nu är personalliggarna. Och det är en reform
som handlar om att minska marknaden för svart arbetskraft. Och det ligger ju näringspolitik i det också. För det är en konkurrensfråga. Mm. Och än så länge, så från mitt perspektiv, så verkar reformen med personalliggare fungera i den mån att det är svårare att anställa svart. Men jag är beredd att räkna med att den reformen kommer, ska utvärderas på det. Och så får man väga det, hur mycket krångligare det blir det. Och får vi signaler på att det inte funkar, så är jag beredd att se över det. Om vi tittar lite på de kanske lite större bolagen då, så det vi märker är att många är negativa och till den här införda, nyligen införda ränteavdragsbegränsningarna i bolagssektorn. Drivs ju av EU-direktiv, kanske som bekant. Mm. Men finns det någonting där som Miljöpartiet ser att man skulle kunna, så att säga, förenkla då, till exempel vad gäller att höja gränsen för när man behöver kliva in i det här lite mer komplicerade regelverket då? Det är komplicerat och man kan väl säkert göra analyser av vad som är möjligt inom direktivet. Jag uppfattar inte att regeringen haft någon annan ambition än att genomföra direktivet. Så finns det sånt utrymme, så är det inte någonting som jag skulle ha någonting direkt emot. Nej. Om det finns den typen av möjlighet. Mm. Slutligen, vi var inne på det lite tidigare, den gröna skatteväxlingen. Mm. Och det uppfattar vi att företagen i vår undersökning är positiva till, men man ser också lite faror med att kommer det öka spänningarna mellan stad och landsbygd? Mm. Hur ser Miljöpartiet på det? Är det någonting som man borde ta hänsyn till eller när man driver skattepolitiken framåt här? Ja, men självklart, det är någonting vi måste ta hänsyn till i alla politikområden nu. För det är ju en utveckling vi ser inom hela västvärlden och det är en oroande utveckling. Sen tycker jag att det är beklagligt och osakligt att fästa det på den gröna skatteväxlingen. Och jag gör gärna det klart att det kommer inte vara aktuellt att göra. Den gröna skatteväxlingen kommer inte beröra bränslepriserna för privatpersoner. Ja, vi kommer verkligen inte drivit det, vi har inte drivit det på flera år. Utan där har vi ju, den delen är hanterad genom en indexering som är förutsägbar. Och utöver det ser jag inte utrymme och inga skäl att göra någonting annat heller. Utan när vi tittar på den gröna skatteväxlingen så kommer Miljöpartiets huvudfokus vara att få bort miljöskadliga subventioner och framförallt subventioner av användning av fossila bränslen. Stort tack Carolina för att du tog dig tid och kom hit. Mm. Och vi kommer nu fortsätta vår diskussion kring skatter i Almedalen. Och vi hoppas att vi får se så många av er där som möjligt. Tack så mycket.